Jonas Gardells heta kyss med Lotta Engberg i direktsändning. Hyllas efter intima draget. Underbar. När Jonas Gardell gästade Lotta på Liseberg under måndagen bjöd han på hela känslospektrat. Med stark inlevelse sjöng han sin odödliga klassiker, Aldrig ska jag sluta älska dig, skämtade om ex-maken Mark Levengood och avslutade sin medverkan med att kyssa Lotta Engberg på munnen. Jonas Gardell har stått i rampljuset som en hyllad artist, skådespelare och författare i flera decennier. Han har skrivit en mängd romaner, tv- och filmmanus, cover- och sångtexter. Hans böcker är översatta till ett 25-tal språk och flera av dem har blivit succéer i rutan, inte minst Pensionat Oscar och Torka aldrig tårar utan handskar. Han har också hyllats av såväl besökare som kritiker med sin hyllade show, Queen of Fucking Everything. Dessutom har han tävlat själv och programlett Melodifestivalen tillsammans med numera ex-maken Mark Levengood. Jonas Gardell och Mark Levengood skiljer sig. I januari gick Mark Levengood och Jonas Gardell nämligen ut med att de valt att separera, men att de skulle fortsätta vara gifta. Det är med sorg och stark overklighetskänsla som jag berättar att Mark och jag har separerat. Vi ska inte skilja oss, men har inte längre en kärleksrelation, utan ska försöka vara vänner, skrev Jonas i sociala medier. Även Mark skrev om separationen i sina sociala kanaler, och tryckte även han på att paret kommer fortsätta att vara gifta. Vi kommer dock fortsätta vara gifta, och får hjälp att försöka reda ut det som är svårt och trassligt. Sänd varma tankar till oss. Dock kommer vi med hänsyn till vår familj inte att svara på några frågor och ber om respekt och förståelse för detta, skrev Mark Levengood på Instagram. Men i slutet på juni kom beskedet att paret ändrat sig. Enligt Aftonbladet ska paret ha ansökt om skilsmässa den 19 juni. Under gårdagen kom beslutet att parets ansökan om äktenskapsskillnad har beviljats. Eftersom parterna är överens har de omedelbart rätt till äktenskapsskillnad, står det i handlingarna enligt Expressen. Jonas Gardells kyss med Lotta Engberg. När Jonas gästade Lotta på Liseberg under måndagen bjöd han bland annat på låten Ditt andetag från kommande föreställning. Han sjöng också gripande klassikern Aldrig ska jag sluta älska dig. Men det var inte bara sång som Jonas stod för under kvällen. Som vanligt bjöd den kvicka stjärnan på en intervju som fick publiken att dra på smilbanden. Han skämtade om ex-maken Mark och när Lotta senare gratulerar till året då han fyller 60 så tar han tillfället i akt att bjuda på några visdomsord. Det är aldrig för sent att ha en lycklig barndom, det är aldrig för sent att dansa disco, det är aldrig för sent att ta ett kvällstopp i sommarnatten och det är aldrig för sent att kyssa Lotta Engberg på munnen, säger Jonas Gardell och lutar sig framåt för en kyss till publikens jubel. Jag hade tänkt fråga dig Jonas, nu när du är singel och snart 60 om du skulle gå ut på Tinder, men det behövs inte då, säger Lotta. Nej, jag nöjer mig med Lotta på Liseberg, svarar han. Bokhyllas efter draget med Lotta Engberg. På Instagram tackar Jonas för sin medverkan och i kommentarsfältet strömmar kommentarerna in. Du är min idol forever, skriver en person. Tack för ikväll, du ägde som vanligt rött hjärta klappande händer, skriver en annan. Tack för ikväll Jonas. Du är en stjärna och jag njöt över att få sjunga med dig och publiken i Aldrig ska jag sluta älska dig, rött hjärta knäppta händer, skrev en tredje.
Tack för ikväll rött hjärta, du är fantastisk, skriver en fjärde.